Hej! Idag kommer jag tala om något som är mycket viktigt för många män, som är problemet, gynekostomi. Många patienter klagar över den misslyckade gynekostomikirurgi eftersom de tror att det finns fett i bröstet. Bör du ha frestsugningskirurgi? Inte på något sätt kommer detta att generera ett bra resultat eftersom du har fått en fel diagnos. Orsaken till detta problem kan vara överskott av hud, fett eller förstorad, och många kirurger uppmärksammar alla dessa möjligheter. Så när gynekostomikirurgi utförs är det nödvändigt att eliminera de körtlar som stör de unga människorna. En liten öppning av 2 cm görs i bröstvårtorna. Brösthalskörtel öppnas och avlägsnas helt och fettsugningen utförs. Om det finns överflödig hud elimineras den, cirka 60% av fallen. Det finns inget överskott på skinnet, 60%. Efter operationen kommer brösten att vara nedsatta. Operationen varar längre än 30-40 minuter och patienten bär en rem för en månad på morgonen. Efter så uppnå ett perfekt slutresultat måste han helt eliminera sina bröst. För att uppnå ett perfekt slutresultat måste man helt eliminera bröstkörteln. Medan enligt en medicinsk synpunkt, fettsugning och borttagning av överflödig hud har ingen värde, praktiska och vetenskapliga. Den första och viktigaste lösningen är att eliminera bröstet. Genom en liten öppning av 2 cm för att inte förvränga patienten. Och sedan om det finns överflödig hud, måste den elimineras. Eliminera bröstkörteln för operation för att bli framgångsrik och presentera ett bra resultat. Efter 4-5 dagar kommer patienten att börja bära vanliga kläder. I allmänhet kommer resultatet att visas efter en månad och patienten kommer att vara mycket nöjd. Kommer gynekostomiproblem att komma tillbaka? Ja! Om fettsugning utförs ensam, men om hela proceduren görs i sammanhang, kommer gynekostomiproblemet komma tillbaka? Ja, om fettsugning utförs ensam, men om hela proceduren bröstelimering och kötten är bra gjord, kommer denna anomali inte visas igen. Därför är det tillrådet att patienten har ett korrekt beslut för en korrekt resultat att inträffa. Och nu till nästa period.